Hej och varmt välkomna till vår utvecklingsvecka som vi kallar för Hack för Norden. Jag heter Josefin Karlring och är generalsekreterare på Föreningen Norden. Och det är jätteroligt att vi äntligen är på, på gång med den här veckan som vi har planerat under flera månaders tid, faktiskt. Oavsett om du tittar just här och nu eller om du tittar på den här sändningen i efterhand som vi vet att många kommer göra, så är du varmt välkommen hit. Den här tiden på året så brukar vi ha en ordförandekonferens i vår förening men i år så har vi faktiskt valt att bjuda in fler, både medlemmar och övriga förtroendevalda att vara med och arbeta för att utveckla vår förening tillsammans. Med mig här i studion idag så har jag faktiskt en kär kollega till mig som heter Felix Chartnierta. Var, varmt välkommen hit, Felix. Tack. Vad roligt att vara här. Det är jättekul att vara här och göra den här sändningen med dig. tycker jag, idag. Kan inte du berätta, Felix, vem är du och vad är din roll på Föreningen Norden? Ja, jag har jobbat på föreningen i några år. Och då inom ramen för våra uppdrag i EUs Östersjöstrategi. Sen har jag varit på föräldraledighet och nu är jag tillbaka i en ny roll som processledare. Och Det innebär väl kort och gott att jag försöker att leda de processer som vi har i vår förening. Man kan också säga kanske att det handlar om ett... Ett skifte i synen på, där man försöker samla ihop de grejerna vi gör verksamheter, projekt som vi har i processer som sträcker sig över tid. Och Den här utvecklingsveckan är väl ett utmärkt exempel på, på just det. En start på en process som kommer genomsyra föreningen ett tag framöver när vi nu ska ta nya tag kring att bli eh, en relevant aktör i samverkan med andra som jobbar för samhällsutveckling. Mm. Men du Felix, du är ju lite mastermind bakom den här veckan. Kan inte du berätta lite grann? Vad, vad är förväntansbilden av den här veckan? Ja, en och dagen av... idag också, förstås. Ja, en, en av många masterminds i så fall. Det är ju laginsats, förstås. Eh, jo, men sändningen idag är startskottet för, för veckan. Eh, vi har eh, några timmars sändning. och Då ska vi få inspiration lära oss en eh, massa olika saker av kollegor och, och gäster. Eh, senare i veckan, på onsdag, har vi eh, workshops. Då ses vi igen. Det handlar om en rad olika teman. Eh, språkgemenskap, om eh, gränsregionalt samarbete, om ungas delaktighet eh, och en massa annat. Och Där får vi då, som sagt chansen att, att mötas och, och samtala på, i, på Zoom. Och sen på fredag samlas vi här igen eh, i studion, summerar veckan och blicka framåt. Och parallellt med det här så har vi ju hela veckan vår digitala utvecklingsplattform som alla som har anmält sig till automatiskt får tillgång till. Ni har fått en länk, alla ni som har anmält er. Och på den här plattformen, som fungerar som en digital anslagstavla ungefär så det är liksom där vi kommer att föra diskussioner under veckan. Det är där vi fångar upp hela rörelsens potential. Och Vi ska prata mer i detalj hur det här fungerar alldeles strax. Utvecklingsveckan var ju egentligen din idé, Josefin. Ja. Kan du inte berätta lite? Hur, hur hamnade vi här? Hur hamnar vi, här? Nej, men vi har ju jobbat i nästan ett års tid nu med att försöka förstå dels de utmaningarna, men också de möjligheterna som vi som förening står inför. Och vi har ju gjort enkäter, vi har gjort intervjuer, vi har haft möten. Vi har hållit de här digitala mötena där vi har träffat Ja, men personer, och medlemmar och förtroendevalda för att försöka förstå vad är det för eh, utveckling som, som vi står inför. Ehm, och vi har faktiskt också lanserat, i mars så lanserar vi faktiskt också vårt idelab som är en öppen kanal för vem som helst att komma in med idéer om hur kan vi samarbeta på ännu bättre sätt i Norden. Och Sammanfattningsvis av vad vi har lärt oss ut av alla de här mötena det är ju att det är svårt att göra som vi har gjort. Det fungerar inte riktigt längre, och vi vet inte riktigt varför. Och det här är viktigt egentligen att komma ihåg att det inte bara är vi, som Föreningen Norden som står inför det här. Det här är något som jag tror de flesta i samhället står inför. Biltillverkare ska helt plötsligt gå från att göra förbränningsmotorer till att bygga elbilar. Hur ska man göra det? Och det är också civilsamhällesorganisationer och föreningar som står inför hur ska vi locka unga. Hur ska vi liksom fånga in nya målgrupper till att vara med och utveckla vår verksamhet? Så att det är svårt. Och det vi har tänkt det är ju att vi måste ju nu samlas och prata om det här. Hur ska vi göra? och Det enda sättet som jag tror att vi kan göra det, det är ju att samarbeta och jobba tillsammans. Så på fredag så har vi löst våra problem? Ja, vi tänker precis som du sa i början där att det här är ju egentligen bara första steget på en långsiktig utvecklingsarbete. Och Det är ju väldigt mycket som händer i vår förening just nu. och vi har, jag tänker För att liksom förstå var vi befinner oss och vad är det för någonting som vi gör just nu... så Anna, kan inte du klicka fram den här bilden som faktiskt du har varit med och tagit fram? Så ska vi berätta lite grann om det här. Nej, men vi tänker att det här är ju en processarbete eh, som vi är inne i och gör just nu. Och det ena är ju då att liksom samla upp de här idéerna, lärdomarna kunskaperna som finns eh, ute, dels i omvärlden men också i vår eh, förening. Ehm, och när vi har fångat upp de här idéerna då är, är vi ju då inne i nästa steg vilket som vi hoppas nu att den här veckan ska vara. Och Det är ju egentligen att, att samlas, prata Tillsammans utveckla vad, vad ska vi ska göra nu med alla de här idéerna för att faktiskt förverkliga någonting? För det är ju egentligen där som det stora, både lärandet men också resultaten sker. Alltså, vad är det som blir resultatet av det som vi gör här idag? Vi ser framför oss att resultat från den här veckan och det arbetet som vi gör i stort kan resultera i nya samarbeten Eh, nya initiativ, kanske nya projekt som eh, vi kan leta finansiering av eh, till på andra ställen. Eh, och också, inte minst, jätteviktigt, att opinionsbilda mm. utifrån vad människor eller medborgare eller våra medlemmar tycker är viktiga frågor. Så, eh, så jag tänker att det här är bara början mm. och vi kommer att fortsätta jobba under lång tid framöver. Just det. Spännande. Nu ska vi, vi ska få träffa en, en annan person som är en stor nordist jämte dig och som dagligen arbetar för att stärka nordiska relationer. Det är Hans Wallmark. Han är ordförande för Nordiska rådets svenska delegation Också ordförande för Svensk-Danska kulturfonden. Och Vi ska lyssna på en välkomsthälsning från Hans. Titta här. Hej och välkomna! alla som är djupt engagerade i Norden till detta hack för Norden. Jag som hälsar välkommen heter Hans Wallmark och är ordförande i den svenska delegationen till Nordiska rådet. Nu mer än någonsin behövs nordister. Jag brukar ibland i riksdagen förklara att det heter nordister och inte nudister. Och det visar väl något om hur viktigt det är att vi som tror på Norden, som tror på Nordens styrka, måste komma samman och måste torgföra detta ännu tydligare och ännu synligare. Allra helst efter pandemin. Pandemin har tillfört det nordiska samarbetet svåra skador. Förhoppningsvis inte irreparabla, men inte minst i gränsbygderna. I Norrland, i Norrbotten, i Tornedalen, i Värmland, Bohuslän, i Skåne så har stängda gränser, så har svårigheter att pendla, svårigheter att träffa sin familj, omöjligheten att studera under månader skapat utmaningar, skapat problem och skapat sorg. Och därför så behövs nu alla goda krafter för att återuppbygga tilliten, återuppbygga kraften i det nordiska samarbetet. Och värt att ha med sig nu inför era dagar, alla förtroendeledamöter och aktivister, värt att ha med sig, det är att tillsammans så är de fem nordiska länderna och de tre självstyrande områdena. Vi utgör kanske 26-27 miljoner av hela världens befolkning. Men här har vi världens elfte största ekonomi tillsammans. Vår ekonomi är lika stor som Rysslands med 142 miljoner människor. Här finns, här finns innovativa företag. Här finns ett grönt tänkande och här finns jämställdhet som ledstjärna. Just därför behövs Norden mer än någonsin i världen. Men vi ska också tänka på att Norden behövs mer än någonsin i vårt eget Norden. Så därför, lycka till med era väldigt viktiga dagar, alla ni nordister. Och ni kan rent av värva en och annan nudist. Tack Hans. Uh, när, när, jag, Josefine, när jag hör Hans prata här om, om Norden som den här integrerade, jämlika, gröna region som den ändå är, då får du mig tänka på den här visionen för Norden som man ibland pratar om. Uh, kan inte du berätta för oss vad den innebär? Mm. Men redan 2019, innan covid och innan pandemin kom så beslutade ju de fem nordiska statsministrarna om en vision för Norden som man då säger ska vara Norden som världens mest hållbara och integrerade region. Och det är ju egentligen unikt i världen att man har en sån här tydlig vision för, för en region som, som vår. För att förverkliga den här, eller den här visionen ska jag säga, så har man då tagit fram en handlingsplan och en budget för hur ska den här omställningen till 2030 gå till. Och där har man då identifierat tre områden. Det ena är då det, hållbara, eller det gröna Norden, det andra är det konkurrenskraftiga Norden och det tredje är det socialt hållbara Norden. Och det här är nu det man jobbar för. Nordiska rådet kommer träffas nästa vecka i Köpenhamn och besluta om en... Ja, diskutera, för att Nordiska ministerrådet sen ska ta beslut om en budget för det kommande året. Inte helt okontroversiellt, kan man väl säga, att den här visionen är. Jag tror att många av oss sluter upp bakom visionen. Men hur det ska gå till och hur det här skiftet ska ske till ett mer fokus på ett grönt Norden och kanske där man minskar medel till det socialt hållbara Norden. Det är väldigt många som är med och tycker till om det är rätt väg att gå eller inte. Så mycket arbete för oss framöver. Mycket arbete för oss, absolut. Och Jag tror att dels så kommer det handla om ja, men, liksom tillit och mellanmänskliga relationer. Men vi kommer också lite senare idag faktiskt träffa Jonas Wikström som är vår nya opinions och kommunikationschef för att prata just om opinionsbildning. Mm. Vad ska vi ha för roll i, i det här arbetet framåt? Arbetet framåt pratar du om, men vi har ju ändå gjort en del arbete redan. Du har varit generalsekreterare i lite över ett år nu. Yes. Uh, och Det har uh, uh, hänt mycket under den tiden, minst sagt. Uh, yeah. Vill du inte berätta lite om, om det senaste året? Jo, men absolut. Jag brukar säga att jag, jag tackade ja till jobbet som generalsekreterare för den här föreningen i februari. Sen kom den coronapandemi och jag klev in i maj. Och Det är klart att det det hände ju, det var ju ett helt annat värld som jag klev in i. Men coronapandemin har ju verkligen påverkat föreningen i grunden. skulle jag säga. Och Det har ju också gjort att väldigt många har ställt helt andra krav på oss och man har haft helt andra förväntningar på vad Föreningen Norden ska göra. Vi har märkt det bland våra finansiärer men vi har också märkt det i en tillströmning av nya medlemmar som, vill, ja men som förväntar sig någonting annat kanske från föreningen i att vara aktiv i opinionsbildning och liknande. Mm. Man kan väl säga att det som har varit väldigt positivt det senaste året det har ju varit att det är ett stort intresse för Norden på ett nytt sätt, skulle jag säga. Vi märker det i media, bland annat. De hör av sig ofta till oss och vill att vi ska uttala oss i olika frågor. Men det är också ett större intresse bland människor i stort, skulle jag säga, för Norden. Vi har ju som organisation inte riktigt varit redo för, för det här. Och, och Därför har ju vi behövt jobba väldigt aktivt, skulle jag säga, för att se över vad är det för typer av kompetenser som vi behöver på kansliet för att möta det här nya läget. Ehm, och Vi behöver ju också hitta vår plats i, i det här och vad vår roll framåt ska vara. Mm. Så det har varit ett, ett intensivt och lite omtumlande år men också väldigt lärorikt och roligt. Ja. Men vad, vad tar du med dig för lärdomar i det fortsatta arbetet? Ja, men jag skulle säga att det som är viktigt det är ju att vi är ju inte en förening i isolation. Eller vad man ska säga. Vi är ju en del av ett större samhälle. Vi påverkar samhället, men vi påverkas också av samhället. Och Det är ju någonting som jag tycker att vi behöver både anpassa oss till och också hitta vår plats mm. i. En annan sak som jag tar med mig är ju att föreningen har en väldigt... Ja men både en gedigen, en stark och en värdefull historia som, som jag tänker på att jag är en del av att förvalta varje dag. Men det som är viktigt här är ju att inte låta den här historien tynga oss utan att snarare ta kraft utav den. Och faktiskt nu våga vara lite modiga, våga tänka. tänka vad, hur hade man liksom agerat förra gången det var en sån här kris och, och hur hade man liksom, eh, velat utveckla samarbetet då? Eh, och, och utifrån det ja, ta kraft och energi från det och fortsätta arbetet framåt. Ja, det låter ju himla bra. Ja, det tycker vi. Ja. ja. Du, <laughs> vad händer nu, då? Vad händer nu? Nej, men ja. du, Felix, du har ju ja. jobbat eh, nu med, med den här veckan och planera. Ja. Kan du inte berätta lite? Grann? Jo, det gör jag vad så är jag det gärna. vi har framför oss ja. den här veckan? Veckan handlar om att vi gemensamt i rörelsen ska få möjlighet att utveckla eh, vår verksamhet tillsammans. Och Det är på olika sätt. Vi har, vi har tre eh, teman för veckan. Eh, och De är förstås, som du var inne på, starkt kopplade till Eh, prioriteringarna i Vision 2030. De teman som vi har, vi kanske kan få upp dem här på, på skärmen. Det är ett hållbart Norden, grön omställning och cirkulär ekonomi. Vi har ett tema på integrerat Norden. Där det handlar det om tillit, demokrati och mellanmänskliga relationer. Och sen har vi en om levande gränsregioner där vi pratar samverkan och vi pratar utveckling. Eh, och och Som du har varit inne på så har ju de här temana valts ut efter många långa samtal med medlemmar, förtroendevalda och utifrån de gemensamma, det som vi gemensamt har valt att, att prata om, att arbeta om, med. Vi, vi inleder den här veckan med den här sändningen för att skapa en gemensam bild av de frågeställningar som vi har, få lite inspiration av varandra lära oss av, om andra som jobbar med de här frågorna. Och sen, som jag var inne på, så Parallellt med detta så har vi under hela veckan stöd i vår nya utvecklingsplattform. Det är alltså en hemsida jag pratar om. Den fungerar som en digital anslagstavla. Alla kan gå in och läsa och skriva. Man skapar små kort där man skriver sina tankar. Andra kan komma och kommentera på det du har skrivit. Och På så sätt så får vi till ett, ett, ett samtal över hela rörelsen under den här veckan. Har man anmält sig till veckan via vår hemsida, så har man automatiskt fått en länk till sidan. Och till de som har glömt att anmäla sig, så kan jag säga att det går fortfarande att göra. och Vi kommer att kontinuerligt köra uppsamlingshit under veckan där vi skickar ut länkar även till de som anmäler sig sent. Hur går det då till på själva sidan? Jag ska titta här, så ska jag förklara. Så här ser det ut när man kommer in. Vi har våra tre teman framme. Uppe i vänstra hörnet så finns en symbol. Jag ska se om den här sätter igång, eller om det är en statisk bild vi tittar på. Ja, hur som helst. Loggan uppe i, i vänstra hörnet, eh, Föreningen norden där är Där, ja. Eh, klickar man på den så kommer jag alltid tillbaka till den här sidan. det kan man bra veta. Uppe i höger hörnet så har jag lite, som på Facebook, till exempel, lite användarprofil inställningar och även notifikationer där det plingar till om någon kommenterar på något jag har skrivit. Eller så. Om man då klickar sig in på ett av de här ämnena kan man scrolla ner. Här ser vi då en liten beskrivning av vad det handlar om. Och här ser vi processen. Och första steget kallar vi fördjupa. Det är alltså två steg. Och det här första steget är öppet eh, idag. Och och så öppnar nästa steg imorgon. Där ligger det redan tre såna här kort som jag pratar om. Eh, det är för att det ska vara lätt att komma igång. Här så uppmanas ni att kommentera på den här sändningen, det som vi har fått höra från våra gäster och så vidare. Skriver Vi en kommentar, eh, klickar på lägg till och nu, så går det att läsa, eh, nu kan alla andra läsa den också. Man kan gilla de saker man, man tycker särskilt mycket om och På så sätt så interagerar man med varandra. Vi går tillbaka. Som jag var inne på, så klickar man på loggan så kommer man tillbaka till huvudsidan igen. Och svårare än så är det inte. Vi hade ju en genomgång förra veckan här med, med de som ville inför veckan, genomgång av den här plattformen. Och Jag tror att allas reaktion var att det här var ju inte så krångligt. Nej. Så att jag är övertygad om att alla, varenda medlem, skulle klara av att hantera den här sidan. Så ta chansen, passa på! Men, men Felix, mm. jag, ja, men först måste jag säga, jag gick in och skapade min eh, profil mm. i morse, så jag klickade på det här mejlet jag hade fått, gick in enkelt, ja. väldigt enkelt. Varför jag bra. la in en bild, jag skrev mitt namn, eh, skrev lite grann om mig själv, eh, väldigt enkelt. Eh, men jag tänker, om man nu inte känner sig så där superdigitalt ja. high, kan man göra fel? Kan, om jag går in och skriver någonting, kan jag förstöra systemet? Eller? Nej, det, det är en bra fråga. För att, det är verkligen värt att poängtera. Det, det går inte att göra fel. Allt är välkommet. Det kan vara allt ifrån en, en lös tanke som du, har, som du fick i morse till ett färdigt projekt som ni har kört i lokalavdelningen de senaste tio åren. Eh, högt och lågt, allt är välkommet. Eh, och på så sätt så kan vi diskutera med varandra. Mm. Men um, om man behöver hjälp, då, vad gör man om man behöver hjälp? Ja. Um, dels så har vi ju uh, en uh, lathund till utvecklingsplattformen på hemsidan. Um, dels så finns vi tillgängliga hela veckan på support.norden.se uh, Maila oss där, så om ni har liksom tekniska problem så, så hjälper vi gärna till. Uh, och... Utöver det så, så vill jag tipsa generellt om norden.se, alltså vår hemsida. Yeah. Där finns det väldigt mycket information och material inför veckan. Det finns eh, presentationer av workshopparna, det finns eh, presentationer av alla talare som talar här idag under sändningen och så vidare. Mm. Så att där finns mycket resurser. Jättebra. Men eh, Felix, vi har några minuter kvar här, så jag tänkte, kan vi prata lite grann om de här workshopsen? Mm. Vad är, vad, vad, de här workshopsen, hur anmäler man sig till dem och vad är det för workshops? Ja. Eh, de här workshopsen är ju då inom de teman som vi har. Eh, de kommer hållas dels under en lunchslott 12 1 på onsdag och dels under en eh, kvällslott. 16.30 till 18. Och för att anmäla sig till de här workshopsen så går man in på sidan, norden.se, klickar sig fram till Hack för Norden och där så kommer man in till, kan, man, kan man klicka på workshops för mer information. Och det är alltså, för att vara extra tydlig, en, en till anmälan. Så att säga. Så att har man anmält sig till veckan så, så är det bra, men man behöver också anmäla sig till workshopsen så att de får rätt länk inför onsdag och kan vara med. Och är det så att man av någon annan inte kan vara med på en workshop, eller vill vara med på två som går samtidigt mm. så är det ju så att alla workshops kommer ha ett idékort på Aha. plattformen så att man redan på tisdagen kan eh, skriva sina tankar, liksom påbörja diskussionen. Och sen så efter workshoparna på onsdag så kommer vi lägga upp allting som kom ut ur de här workshopsen på plattformen igen, så att det, det ska gå att, att följa även för den som inte var med. Och visst är det så att man, om man nu är väldigt intresserad av fler saker att man kan anmäla sig till en workshop på lunch och en på eftermiddag. Så är det. Precis. Kul! Mm. Ja, eh, jag ska vara med på eh, den workshopen som handlar om, gräns, nej, om vänorter. Ja. Det ser jag väldigt mycket fram emot tillsammans med Emelie. Vad ska du vara med på? Har du någon som ja, du ska vara med på? Jag ska prata eh, Levande gränsregioner. Vi ska prata med, med Jonas, vår opinions och kommunikationschef. Vi ska prata om en gränsregional agenda och vi ska också träffa arrangörerna för Ja, just det. Som ju är en gammal pärla i, i föreningssammanhang. Just det, som går av stapeln i maj nästa år. Missa inte det. Där hoppas jag också att jag får vara med. Mm, faktiskt. Ja. Ja, är det är mycket roligt som händer just nu. Men du, är det något mer vi behöver säga innan vi kickar igång? Nej, jag är nöjd. Du är nöjd. Jag har fått ut allt, tror jag. Ja. Bra, då är jag också nöjd. Eh, men då tänker jag så här, då, eh, vi ska ta en liten... Nej, eller ska vi ta en paus? Ska vi ta en paus eller ska vi inte ta en paus? Jag tror vi ska, vi ska få en liten jingel, vi ska få lite musik och vi ska få en, en platta som ska visa vad, vad som händer härnäst. Ja, men, vad bra, men då gör vi så här, då kör vi en liten jingel och sen så eh, sätter vi igång med eh, vårt första block. Vad är ja. det för block? Det är ett hållbart Norden. Mycket vär värdefullt och viktigt.